Hej och välkomna till Jonas testar. Idag ska vi testa orten. Innan vi sticker iväg och testar orten så måste vi såklart köpa lite kläder så att vi passar in. Så det ska vi gå och göra nu. Ja, då är vi då inne här i en helt perfekt butik egentligen om man ska hitta kläder för att passa in i orten. Och i orten så, när man ska leta efter kläder, då ska man leta efter tre grejer. Och de tre grejerna är de här. 1, 2, 3. Ja, när man har de här tre ränderna, då blir man väldigt väl mottagen i orten. Och med de här byxorna så måste vi matcha med någonting. Och då matchar vi med den här. En tröja. Så där, då är vi nästan redo att ge oss ut i orten. Det finns bara en sak till att göra. Och det är luvan. Nu kör vi. Ja, så där. Efter en väldigt spännande tunnelbaneresa så har vi nu kommit fram till orten. Och nu är vi i Husby. Ungar röker bra utanför fritidsgården. Tjackisen står och dyrkar något av blåsen. Polars mamma gömmer systembolagspåsen. Välkommen till mina områden. Länspolismästaren i Stockholm Mats Löfving säger att de senaste veckorna har varit de mest prövade hittills. Mer än två veckor sedan upploppen startade i Stockholms förorten Husby. Vi ska bege oss till Husby nu, för som jag har... Ja, precis som ni säger så har det varit en hel del stenkast. Ja, enligt min research så är ju något man gör här i orten att vakta den. Så det tänkte jag gå och göra nu. Måste bara gå till en plats där man har bra utsikt. Ja, då har vi då kommit till den här bron och det här är en alldeles perfekt plats för att vakta orten. Här har man väldigt bra uppsyn över alla som kommer från alla olika håll. Så det här är helt perfekt. Ja, när man vaktar orten är det väldigt viktigt att markera att man faktiskt är väktare här. Och att det är man själv som bestämmer. Så därför har man benet så här gärna. För att markera och visa folk att här är jag som bestämmer. Nej men va? Ja, nu märkte jag precis här att jag ser ju min cykel där uppe på en balkong som jag anmälde stulen 2014. Bra att den har kommit till användningen då. Ja, många väljer ju att vakta orten precis vid tunnelbanan också. För då har man ju väldigt bra koll på vilka som kommer in och ut. Tjena, hej! Vad har du för ärenden i orten? Nej, jag tänkte då träffa några kollegor. Okej, hur länge tänkte du stanna? Ja, jag tyckte att den där mannen var lite misstänksam. Så jag var tvungen att kolla vad han hade för ärenden här i orten. Men det var lugnt. Jag tog hans klocka i pant också. Ja, nu är vi här mitt i kärnan av vackra Husby. Och precis som vilket ställe som helst så måste man ju arbeta för att överleva. Och jag har lyckats fixa en arbetsintervju. Så dit ska vi nu. Hej! Hej, Jonas. Ja, det är bra. Hur med dig? Det är bra, det är bra. Jag tar den här då. Jaha, ja. Sen får du tillbaka sen så får du en del tack för någonting. Nej, det är sant, jag är anställd. Ja, du är anställd. Ja, men tack så mycket, tack. Ja, jag fick jobbet och jag är väldigt taggad på att börja arbeta. Ha det bra, hej, vi hörs. Min arbetsgivare gav mig den här lilla väskan. Och i här så har vi en liten telefon. Ja, det som kommer hända nu är att det kommer ringa samtal i den här telefonen. Och då kommer det komma en beställning. Och i den här väskan så har jag små paket som jag sen ska leverera. Väldigt enkelt. Okej, då ska vi se, det var två grön och en brun. Här har du dem. Ja. Tack så mycket. Ja, det gör vi. Ha det bra. Det är bara ringa. Ja, det där var ju väldigt enkelt. Vi tjänade hela 800 kronor. Fantastiskt yrke det här.
Yo, platta nummer två, jag bara gungar fram. Och än idag, de bara frågar om mitt udda namn. Hur jag börjar upp där på gatan med typ 100 gram. Och nu jag står på scen och kickar rap för flera hundra man. Shit. Och dagarna då flyger bara förbi fort. Och vem kunde veta när Konimo kunde bli stort. Jag menar, se mig nu, alltid med en happy face. Folk och säger måste... Ja, en vanlig fritidsaktivitet här i orten, det är att spela fotboll. Och jag har träffat några killar här och vi tänkte dribbla lite nu. Men de hänger inte med i matchen. Ja, vems boll är det här? Hopp! I mål. Ja, kan man vara med och lira lite? Köra lite? Kör ni någon speciella regler? Vi kör match bara. Okej, ja, en match alltså. Jag kan köra back kanske. Om det är lugnt. Jag brukar köra back när jag kör. Ja, så jag kan köra bakåt. Vad heter du nu? Ashan. Sådär. Nu har vi då varit här i orten och latchat runt hela dagen. Och jag måste säga att det här har varit en väldigt spännande testresa egentligen. Ja, från att vakta orten till att jobba och spela fotboll med Hassan och hans kompisar, så har vi nu kommit till den sista biten som man måste göra i orten. Och det är såklart kebaben. Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno. Mm. Oj, oj, oj. En fantastisk god kebab i en fantastisk ort. Hela den här dagen har gett mig så mycket lycka. Så jag kan inte ge den här orten något annat än 5 av 5. Jonas, vi ses. De säger lyckliga gatan, det finns inte mer. Det här finns mycket mer än ni kan se. När jag rullar där på gatan, bländad utav ljusen.